Och nu så ska vi ersätta en del av texten och bilderna i det här dokumentet med de mallarna som är hämtade från boken. Nu ska vi öva på att kopiera text och klistra in den i den här mallen. Den texten som är kopierad och inklistrad i anteckningar ska nu hämtas. Så jag gör som så att jag går till anteckningar. Jag tror snabbast för min del är att hämta det här. Har ni inte anteckningar tillgängliga bland de senaste använda programmen så kan ni med fördel lägga den här. Och genom att lägga anteckningar här gör ni på följande sätt. Ni håller ner anteckningar tills den skakar. Och sedan kan ni dra ner den och sätta den här bredvid. Här ryms ett antal appar. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 appar och vi kan nog dra till med ytterligare någon app. Ska vi se hur många som får plats. Sådär, då har ni maximalt antal appar. Den vill jag inte ha där just nu, så jag raderar den. Så, då har jag anteckningar och pages. I anteckningar så ska jag nu kopiera rubriken som ska vara i min uppgift. Så rubriken har jag här, Plants and Butterflies. Så jag markerar den, tar ut den en bit. Och kopiera. Ni kan såklart skriva in det också. Men jag provar här att kopiera texten. Och för att gå tillbaka till Pages så går jag med fyra fingrar. Swipar över till Pages. Och ska vi se här. Avbryt. Mitt dokument har vi där. Och då klickar jag på rubriken. Och sen så väljer jag klistra in. Och då är Plants and Butterflies. Och sen gör jag likadant med underrubriken. Jag scrollar tillbaka till dokumentet med fyra fingrar. Markera den som är under. Och så har vi den där. Kopiera. Och gå tillbaka till mitt dokument. Markera underrubriken. Och ta klistra in. Genom att använda sig av Pages mallar så underlättar det för eleverna att komma igång snabbare. Och kan utgå från mallar när de jobbar med ett skolarbete. Nu har vi ingen författare eller datum. Så jag raderar det som står här under. Tills vidare. Och nu raderar jag för mycket så jag trycker på ångra. Så där, markera och radera och så backar vi bort den också. Så där. Nu är jag redo att fortsätta redigera i det här dokumentet. Nu så är det dags att lägga till bilder och lägga till ramar. Vi börjar först att ändra i texten här uppe. Jag klickar på den, markerar hela texten och så vill jag centrera den. Då klickar jag på penseln för att ändra egenskaperna för det som jag har markerat. Jag scrollar ner och så centrerar jag texten. Jag gör likadant med underrubriken. Markerar den. Och sen drar jag ut markeringen. Hela vägen. Och sen så tar jag penseln. Scrollar ner och centrerar.